igår så sov jag på en annan ö där det var en mer eller mindre folkilsk människa. Och den stora kontrasten när jag kom hit var att de var hur öppna som helst, glada, positiva. Det är skönt att det finns sånt folk. Vädrets makter har inte varit på min sida idag. Blåst, vågigt, jätteströmt. Dagens sträcka ungefär har varit på 1,5 kilometer på 45 minuter. Nu på kvällen. Då fick jag avbryta. Mestadels på grund av huvudvärk och illamående. Men så fort jag slutade paddla så åkte jag baklänges. Så det är väl bättre att spara energin till en liten bättre dag. Ja. En tidig morgon. I den svenska skärgården. Taxi i skärgården. Jep, har man inkomster och utgifter. En liten pissepaus. En skön natur. Dags för lite mat. Yes, då har man köpt lite nödrason i form av 2 raketer och 2 handblås och lite energi. Ja. Ja. Så nu är det bara att fortsätta paddla. Då har jag stannat på kvällen och fått godkänt att sova över på en tomt långt ifrån. Men dock, det ska bli skönt att kunna vila ut och äta. Och precis ätit mat så kom lite trevligt folk som är Pedja Simisevic, Linda Kulle. Och de har precis bakat bröd till mig. Vi kollar vad det är för något. Ja, varsågod. Så, en helt kravmärkt limpa bröd med rågmjöl, gransmjöl och vetemjöl. Den är fortfarande varm. Så mäskar smaskar.